Ellie Hansen, Mikvald, så fick det skott för Bäckvin och i FM-stunden att det tappade sig mot HP. Och man kan säga att det fick det att skott för Bäckvin och det tappade ständigt mot EPSM. Avgörs, det var hundan till så ser det också som vi äckla skuffar. Så jag hade själv vi röjna Atlantistan men det var som vi kommer till det här chanserna och till shortland och men i halt att vi pressar väl det och vi ger det som vi klarar det är bäst nog. Vi förlade samma snäckligt pressade men sen det blev pressen extra. Ja, det var som att det här kittlar samman så och förra part av Hallage någon och så tar hans Paul och skor från det mål så blev det trubbel chock och nej jag var snägga sig. Hur sagt du på tycker jag står nu tar man också om extra HP som Rotterdam och Washington som är framåt till fyra. Ja, det ser ju för gott ut akkurat nu till ska vi gänga men jag vet inte vi måste bara spela fort allt. Det var inte efter en sommarslägen. Det är en grannuppkör mot Björtrush och det kommer till Björtrush framför det kunde det mötas så det nu. Ja, Björtrush har spelat väl så nu och tar det här var ett funkligt och tar vinna så nödster så tar vi lugg här som är på så nu tar vi det. Vad helt du själv är det som manglar jag kan och just när Adrian det nu. Jag vet inte akkurat. Det koppar med allt akkurat nu. Till illa säga. Vi måste bara behärska vi är. Det duschet år att bara nu ta dusch. Nu är det stävna och EPSM strax över i Stapelton. Är stävna spelat helt då? Nej, så han det heter backa som man säger men lät nu några timmar gänga så vant vi får smula på att det var väl